tillbaka den till McLean. Fin delikatesspassning. Det är den där skjuten! Adam Persson hittar in till Janne Weinemann i slottet. Och då smäller det till bakom Kristoffersson. 1-0-ledning till hemmalaget när en skarp skytte finländaren får smäcka dit pucken bakom Kristoffersson i mål efter 7 minuter och 25 sekunder i den första perioden. Släpper den vidare, får tillbaka pucken. Går inte iväg något skott. Istället är det Savi Lahti till Luksiala. Luksiala med bra fart. Och det ska säga Luksiala. Det var... Joho! Luksiala smäller dit med 2-0 i en kontring efter 8 minuter och 13 sekunder. Det är det Savi Lahti. Tittar fram till ett spjut i form av Luksiala som trycker. En fin passning till Koskinen. Har med sig Lindfors. Lindström tappar en boll! Ludvig Wenström sätter reduceringen 2-1 till Vimmerby 16-28 när han får en puck till skänkes i slottet. Och då gör han inga misstag nummer 18 i Vimmerby utan sätter den långt ner till höger om Robin Johansson. Och vi har reducerat här i Liljas arena. Ruskaren. Och pucken i mål! Vi har 3-1 på något turligt nog någon studs av Markus Ruskanen. Ja, det var ju roligt för Markus att få hänga in här. Nu har han gjort mål när han var utlånad till Tranås och nu har han gjort det här. Så det är roligt för honom. Att, väldigt med... Adam Persson till Weinemann! Han kommer inte släppa där. Janne Weinemann sätter sin... Andra mål för den här kvällen och 4-1 på tavlan till hemmalaget Nybro. Men återigen Adam Persson hittar in till finländaren. Och som du säger Thomas, man får inte släppa Janne Weinemann fri framför mål för då smäller det via stämningen. Weinemann skjuter, tar mål! Weinemann skickar ett motmål, det går 5 sekunder och Fredrik Strömgren stryker in den där. Ovetandes att det tar på honom och in i mål och vi har 5-1-ledning. En 5-1 som man säger i Speedway. Det är hemmalaget Nybro. Bolin. Samtidigt som Kristoffersson pratar med Jim Bergqvist så har vi 6-1 på tavlan. För hemmalaget Nybro. Ja, det är helt, ser målet här, Bolin. Helt rätt av Bolin. Och det är Ruskanen som är på den, va? Ruskanen som styr in den. Och de vill hävda att det är hög klubba, men han har den inte över sin axlar.